Imorgon är det Alla hjärtans dag. Får fru någon uppvaktning? Ja, hon är i London, men hon kommer hem imorgon, så då hoppas jag att vi kan gå ut och äta en god bit mat på kvällen. Det jag skulle gärna vilja ha någon att uppvakta, men min man han är i Alperna, så det får väl bli mina barn, tror jag. Vad ska de få det? Ja, en puss. Ja, absolut. Till flera stycken. Till vem då? Ja, till min särbo och till mitt lilla barnbarn på 6 veckor. Han ska få en uppvaktning också. Mm, vad härligt.